Det här är Hockey News podden Shoot the Puck. Vi är kvar på östkusten i USA. Vi sitter här med en av kungarna i väst, Los Angeles Kings, Adrian Kempe. Välkommen till podden. Tack ska du ha. Hur är läget? Jo, det var bra. Är du själv? Det är bra. Det är bra. Du, jag tror det är svårt att inte börja med gårdagen ändå. 7-0. Ja, jag hade hoppats på inte få börja med det, men ja, det var ju ingen vidare match från vår sida om man ska börja så. När, eller har du fått stryk med 7-0 i en match i NHL förut? Inte vad jag minns. Jag tror faktiskt inte det. Det har varit några kanske 6-0 matcher, 5-0 matcher runt där. Men aldrig 7-0 tror jag. Nej, det var en konstig match. Vi spelade klart ingen vidare, men det var väl efter första perioden kändes det som att vi fortfarande var med i matchen om vi vaknade till lite, men det, ja, det rann iväg till slut och ja, det är ingen bra match från någon i laget om jag ska säga så. Känner du Rasmus Dahlin? Bekant. Känner väl inte varandra jättebra, men jag har väl bekant och träffat lite då och då. Men inte så mycket mer. För ni har ju inte såklart inte spelat ihop någon gång. Nej. Utan det har varit att ni träffas. Var ni på All-Star samtidigt? Ja, det tror jag att vi var. Jag tror vi var på olika lag också. Jag tror inte vi hann träffa så mycket där heller. Jag träffade han innan skillsen och sånt där. Och sen träffade han i somras på vi gjorde någon Warrior-grej ihop i Toronto. Men jag tror det är han, men det var säkert 2 gånger jag träffade han utanför isen i alla fall. Hur ser en träning ut då dagen efter en 7-0-förlust? Idag så var det väl försöka bara gå ut och blåsa ut lite av av det som vi inte gjorde igår på matchen. Det var väl ingen bagskate som man kallar det här borta, men det var ändå, körde väl en halvtimme, körde på ganska bra, försökte nöta på de grejerna vi har nött på senaste veckorna. Sen försöka glömma matchen går och gå vidare bara. Det är ju Alla hjärtans dag också idag förstås, en viktig dag, kärlekens tecken. Vad har du anlitat för budfirma som levererar någon present där hemma i Los Angeles idag? Ja, jag fick skicka hem lite blommor och sånt där faktiskt. Jag beställde lite ballonger också, men ballongerna kom så de är inte upplåsbara, så vi beställer dem igen. Förhoppningsvis så kommer de här i eftermiddag upplåsbara i alla fall. Men ja, det är lite blommor, det är sånt man får göra när man inte är hemma. Men då har du ändå tänkt. Du har tänkt till, du har haft en plan. Jo, exakt, men det måste man ha nu när man blir lite äldre och man har haft tjejen ett tag så. Så det är en dag som man inte får glömma som kille. Speciellt om man har tjej eller sambo eller fru eller vad det nu är. Så att, det är en viktig dag på året. Hur länge har ni varit tillsammans? Lite över 4 år nu. Så, nej, men det funkar bra. Vi har bott ihop nu i 3 år så att det funkar jättebra. Sian, eller hur? Sean, är det så man säger? Ja. Ja. Ja, man stavar det S-I-A-N men uttalar det Sean, men det är inte den enda som har sagt det, kan jag säga. Nej, det kan jag tänka. Nej. Men var kommer hon ifrån? Hon kommer från Toronto. Okej. Okay. Ja, så vi träffades, hon bodde i LA innan och jobbade lite sånt, så att vi hade kontakt ganska länge innan vi faktiskt började träffa varandra och dejta och sånt där. Hur träffas ni då? Träffades på en bar faktiskt och sen så höll vi kontakten lite till och från. Och sen så bara hände så att vi träffades igen och sen lite oftare och sen blev det som det blev. Men ni har ju, eller vad tänker jag, hon har modellat förut eller? Ja, precis. Jag visste vem hon var när hon jobbade lite som modell i LA och sånt där. Så det var väl så lite vi kom i kontakt också. Men inte så mycket nu längre eftersom när jag är från Kanada och inte kan jobba i USA. Så att, det blir lite svårare. Du vet hur man löser det va? Ja, jag vet hur man löser det, men vi får se. Kanske framöver. När jag var och hälsade på dig sist i LA så bodde du i Manhattan Beach. Mm. Med någon. Jag kommer inte ihåg vem. Ja, jag får då. Och då kommer jag ihåg att han höll på med surfbrädor va? Ja, han surfar mycket faktiskt. Ja, men han gjorde egna också eller? Ja, exakt. Han har gjort några egna tror jag. Jäkligt duktig att surfa. Och alla extremsporter är han riktigt bra på. Nu är han ju tråkigt nog inte med oss längre. Han är i Winnipeg nu. Så det är lite mer snö där. Så jag tror det är lite mer kanske snowboard än vad det är surfing för han just nu.
om en brädkille som spelar LA Kings, så blir man traded, eller om man skrev som free agent, jag minns inte, men han hamnar ändå i Winnipeg. Det är lite skillnad. Ja, verkligen. Jag tror han om någon älskade ju förmodligen California med surfing. Men det var förmodligen så han fick intresset också när han väl kom till LA, att han var tvungen, att han ville göra något på sidan av hockeyn. Så att jag tror han fortfarande kommer tillbaka till LA varje sommar och surfa och träna och allt sånt där för att kunna hålla i sin hobby. Vart bor ni nu då? Nu bor jag precis på gränsen från Hermosa och Redondo Beach. Köpte ett hus där för lite över ett år sedan. Trivs jättebra. Är det första gången du bor i hus? Jag själv i alla fall. När jag växte upp förklart bodde jag i hus med mamma, pappa och Mario. Men första gången jag bor i ett hus själv, eller ja, med tjejen i alla fall. Men ja, det finns mycket plats. Mycket plats, lite för stort kanske för mig och henne just nu, men vi får se i framtiden. Har du pool? Nej, det har jag inte, tyvärr. Kanske inte behövs, havet är nära. Ja, precis. Vi kollade väl lite på det, men samtidigt under säsongen så blir det lite kyligare i LA. De som har varit där och bor där vet ju om att det kan vara mellan 8-10 grader på morgnarna och sånt där. Så att jag tror inte jag ska använda pool så jättemycket under säsongen. Det ska väl vara mer på sommaren. Men vi tänkte väl mer att jag fick lite större hus istället för att ha lite större utomhus, terrass och sånt där. Men jag har ändå lite grejer där ute som jag kan hitta på lite med. Är det fler i laget som bor där i samma område? Ja, vi är några stycken som bor i några minuter från varandra. Sen är det väl lite mer utspritt. Det är väl några i Hermosa, några i Manhattan Beach, några i Redondo. Men allt är ju relativt nära. Det är väl kanske 10-15 minuter max från den som bor längst ifrån. Så att det är ändå nära. Hur lång tid tog det innan man ändå började komma in i allt då? Med tanke på att LA ändå är så pass stor stad. Det tog ändå några år för mig att komma riktigt in där. Det var ju såklart annorlunda att flytta hemifrån, eller flytta från Sverige överhuvudtaget, flytta från familjen och sånt där till andra sidan jorden blir det ju nästan. Men så att det var ju svårt kanske de första åren med tidsskillnad och sånt där. Man hade inte så mycket tid att snacka med polarna och sånt där och familjen också för den delen. Så var det ju för mig att kunna prata med dem antingen innan jag gick och la mig eller på morgonen när jag vaknade. Så att lite så tufft var det väl första två åren, skulle jag säga. Inte som att jag trivdes dåligt, utan mest som att jag kanske hade lite mer hemlängtan än vad jag har nu. Nu trivs jag jättebra. Spenderar halva sommaren här i Sverige och fortfarande halva här borta, vilket gör att jag trivs jättebra ända sedan jag kom till LA. Men såklart, man blir äldre och sånt där, så får man mer erfarenhet av att bo utomlands, vilket gör att man, eller jag, trivs bättre i alla fall. Om ni är halva tiden här borta, halva tiden hemma, är ni i LA då eller är ni i Toronto? Mestadels i LA. Vi brukar åka till Toronto kanske en, två veckor varje sommar. Det är oftast när vi antingen är på väg hem från LA, så stannar vi dit och så tar vi någon vecka där och sen flyger vi hem, eller så tar vi det på vägen tillbaka. Men mer tid i LA, så jag säger, bara för att vi har allting där. Vi har inget hus eller något i Toronto, utan då får vi bo hemma hos hennes föräldrar, som kanske blir lite tajt då och då. Men mer tid såklart i LA. Allting som jag har där, is och gym och allting sånt, är mycket lättare än att kunna åka fram och tillbaka i Toronto. Men några veckor hinner vi med i Toronto i alla fall, vilket är jäkligt fint på sommaren också. Är ni i Stockholm när ni är hemma eller? Ja, precis. Det är där jag har lägenhet och familjen bor där också. Både mamma och pappa, Mario och hans familj bor där också, ganska nära mig. Så att jag brukar spendera lite över en månad där i alla fall. Vilket är skönt att komma hem också. Bor ni i Sjöstan eller? I Kvarnholmen. Kvarnholmen? Ja, precis. Okay. Så jag köpte det, tror jag, 5 år sedan tror jag köpte lägenheten. Men trivs jättebra där. Mario bor en kvart från mig, så att det är nära att ta sig dit också. Och ganska praktiskt att ta sig in till stan och sånt också. Jag bor ändå lite utanför stan, men
kan ta båten lätt till Djurgården och allt sånt där, vilket funkar bra för mig. Vi har tittat en del på Kvarnholmen faktiskt när vi kollar på att flytta. Ja. Känns som ett ganska bra ställe, just med, som du nämnde, med båten också. Ja, men exakt. Nej, det är jäkligt fint. Sen bygger de ju ganska mycket där nu också, vilket kanske är väl enda nackdelen när man kommer hem, att det brukar vara lite trafik och sånt för att de håller på att bygga och mycket ljud och sånt. Men jag har sett ganska mycket bilder på hur det ska se ut när allt är klart, och då ser det ju ut, ska bli jäkligt fint. Så att det är förhoppningsvis en bra investering för mig i framtiden. Vilket har varit ditt största, vad ska man säga, Hollywood-ögonblick då sen du kom över till Los Angeles? Jag misstänker, om man tittar bland andra NHL-svenskar, så antar jag att du har stött på vissa personer och varit i vissa situationer som man kanske inte hamnar i om man lirar i Carolina. Nej, men exakt. Det är såklart, man kanske inte stöter på så många kändisar, klart man har gjort det, men man ser väldigt mycket kändisar i alla fall. Och vet inte, det största Hollywood-ögonblicket. Jag får väl säga Will Ferrell brukar vara på mycket matcher. Så han brukar ha på sig min tröja, vilket är ganska coolt för mig. Jag vet att hans fru är från Sverige, så det har väl förmodligen en stor betydelse i det. Men ändå ganska coolt för mig. Kolla på mycket filmer med han, och det är många som älskar han. Så det är väl förmodligen det coolaste som har hänt i LA för mig i alla fall. Har du träffat han? Ja, jag träffade några gånger faktiskt. Jag var faktiskt bjuden hem på middag till han för något år sedan. Men sen så fick han covid, så vi fick skjuta på det. Men, har det inte blivit av en? Nej, faktiskt inte. Men förhoppningsvis i framtiden. Men han känns ju som, ja men självklart, ett stort fan av LA Kings. Och man har ju läst och sett såklart att han gillar det också. Men det är... Det känns som en middag som du borde styra upp. Ja, jag vet. Jag måste ta tag i det. Men det var för något år sedan, jag kommer ihåg, för att vi hade så mycket svenskar i laget, så han bjöd hem alla svenskarna. Men jag träffade honom efter några matcher. Då han sjukt skön kille och avslappnad och rolig att träffa utanför isen också, inte bara i filmerna. Så att det är coolt att han gillar King så mycket och är på... Jag tror jag har sett han på nästan alla hemmamatcher i år, vilket är, då vet man ju att han gillar hockey också, vilket är coolt. Hur går det där till när en sån person bjuder in dig på middag? Är det att han kommer ner efter matchen, eller kommer hans people? Då när han bjöd in oss vet jag att det var hans assistent som hörde av sig till en som jobbade för vårat lag då, och sa att han ville bjuda in oss till middag. Så att jag tror väl att han har ganska mycket folk runt omkring sig som kan styra upp det mesta för han. Men det var så det gick till i alla fall sist. Jag hörde att Filip Hammar hade hört av sig också och ville ha biljetten någon gång med Krunegård, va? Ja, exakt. Nej, de hörde av sig. Då hade vi bortamatch, det hade de inte så bra koll på. Men de såg att vi spelade i alla fall, men vi var inte hemma. Så att det var svårt att fixa biljetter till den matchen. Jag är klart att jag kunde fixa om de hade velat ha flyget. Vart var ni då? Jag kommer inte ihåg, men vi var inte... Jag tror inte vi ens var på östkusten. Eller på västkusten, jag tror vi var här borta någonstans. Jag kommer inte ihåg om det var New York eller något. Man hörde av sig på Instagram och... Jag svarade såklart att jag kan fixa biljetter, och sen sa han, tänkte jag, det måste vara någon match när vi är hemma. Så frågade han, det var till nu på lördag eller något, så sa jag, vi är inte hemma. Så att det var ganska kul, men tråkigt att de inte kunde komma. Har du träffat han där borta någon gång? Han har väl varit där jättelänge? Ja, jag tror det. Nej, jag har aldrig träffat han. Faktiskt, det var första gången vi kom i kontakt. Men ja, jag vet att han har varit där borta länge, och det är många andra svenskar som har varit där borta länge också, men inte alls många som hör av sig om biljetter. Var du och kolla på Zlatan när han spelade någonting i Galaxy? Ja, var faktiskt på debuten när han kom in och vände matchen och avgjorde. Det var faktiskt ett av de coolaste ögonblicken också, även fast man kan säga vad man vill om MLS-fotbollen, men det var faktiskt ett av de coolaste ögonblicken. Jag tror alla i laget och där också, de visste väl inte vem Zlatan var direkt. De visste ju såklart när han kom, för han skrev väl i LA Times eller vad, med sin egen, hade väl sin egen sida där och allt sånt där. Så att de visste väl hypen omkring honom, men de visste väl inte hur bra han var på fotboll. Men sen så kom han in, jag tror de lag under med 2-0, och han
gjorde två och assisterade till ett, och de vände och vann med 3-2, så de förstod väl hur stor han var efter det, så att det var ganska coolt faktiskt. Vad tänkte du när han tog ut den där, eller när han satt in den här annonsen i, jag kommer inte ihåg vad det stod, var det ett, han tack eller ja, LA, you're welcome, eller, you're welcome eller en sånt där, jag kommer inte ihåg exakt vad det var, men fick du mycket frågor då? Vad jag kommer ihåg så var det ganska mycket frågor omkring han. Jag minns inte exakt, men det var väl förmodligen mest från artikeln som man tog ut i tidningen. Men det var ganska kul faktiskt att man, att någon från Sverige kunde komma dit och göra sånt stort uttryck. Har du träffat honom? Ja, faktiskt. Han kom också på några av våra matcher och var med nere i omklädningsrummet och spelade lite fotboll och sånt där i en av matchen. Så det var ganska mäktigt faktiskt. Juice. Var kommer det ifrån? Den där frågan har jag fått mycket faktiskt. Ja, det kom väl från när jag först kom över till AHL-laget Manchester som det låg i innan, så kom jag över där inför slutspelet och ja, visste väl inte om jag skulle spela eller inte egentligen, men sen så kom jag in i laget rakt in i slutspelet. Hade vi en ganska tuff start på slutspelet. Jag kommer ihåg att vi höll på att åka ut i första rundan mot Portland, tror jag. Det var det bästa fem matcher. Det gick till femte matchen, tror jag, som vi lyckades vinna på något sätt. Och sen efter det så började väl jag göra mycket mål, både i Conference Final och i Calder Cup-finalen. Så började jag göra mycket mål och hade väl inget riktigt nickname innan det. Det var väl Camps eller något sånt där, men så var det en spelare eller några spelare i laget som kom upp med Juice efter att jag började göra mål och göra mycket mål i slutspelet, och sen dess har det varit med mig ända tills idag, och alla kallar mig fortfarande Juice där ute, vilket jag tänker inte på det så mycket nu för tiden, men jag får ganska mycket frågor om varför jag kallas det, men det var väl jag spelade bra i slutspelet, de tyckte jag hade Juice ute på isen. Hur var den där starten för dig här borta? För du kom ändå över och spelade typ tre matcher, två eller ja, fem eller något, och sen var det direkt slutspel. Ja, exakt. Nej, men det var väl, det var ingen annan svensk i laget, så det var väl ganska, det var väl det tuffaste att komma dit. Engelskan var väl inte på topp när man kom över som 18-åring, men det var en bra erfarenhet för mig att komma över och spela första tre matcherna av annorlunda hockey än vad det var jämfört med hemma i Sverige såklart, och mindre rink och mer fysiskt och mer intens än vad det är vad svenska hockeyn är, men jag vande mig väl och var ju tvungen att anpassa mig för att kunna spela. De hade så pass bra lag också, så att de var ju tippade på att gå hela vägen, så att för mig att få och kunna gå in och ta en plats där var ju såklart svårt. Men ja, jag anpassade mig bra och gjorde det jag kunde och var tvungen att göra mål för att kunna hålla mig kvar i laget just då i alla fall, med det laget som de hade. Det var ändå på, det ligger ju ändå, jag vet inte hur långt det är från Boston, men ganska nära. Ja, jag tror det är precis under en timme eller sånt där, lite norr om Boston, New Hampshire. Men helt okej staden då, jag bodde faktiskt bara på hotell, så att det är... Var väl inte ute så jättemycket och lärde känna staden, men helt okej stad i alla fall. Nära till de flesta matcherna och sånt där också, vilket var ganska praktiskt. Vad betyder det att få vinna någonting direkt när man kommer över sådär? Ja, det var ju coolt också såklart. Det tog ju, jag var ju där i, jag kommer inte ihåg, två och en halv månad och sånt där. Så att det var ju, för mig att komma dit var ju först och främst att lära känna dem i laget, och sen så hade de väl lite äldre lag också då, så det var väl tufft kanske att komma in och hänga med alla eftersom jag var den enda som bodde på hotell. Det var, de flesta andra bodde ju i hus eller lägenhet och sånt där, så att man hängde inte så jättemycket med dem utanför isen, men de tog hand om mig riktigt bra på roaden och allt sånt där, och ja, det var ju coolt att kunna komma dit direkt och gå hela vägen, och bra erfarenhet för i framtiden också, även fast det inte är Stanley Cup, så var det ändå någonting som man kan ha med sig när man är klar med hockeyn. Hur ser du på Marios sista tid här då förstås? Det blev ju stökigt där uppe i Luleå förstås. Jag vet inte om någon av er har varit med om något liknande tidigare, men det var ganska hårt klimat där ett tag. Ja, absolut. Sorry. Det var ju tufft för båda parter. Var det väl såklart han
skadade sig för några säsonger sedan och har ju inte spelat på, ja det var ju nästan två säsonger, en och en halv säsong som jag inte spelade på, och sen ja, kom jag tillbaka och skadade sig igen, så att det var ju tuff tid för han. Såklart jag försökte pusha på han så mycket som jag kunde med de träningarna vi hade ihop och sånt när vi tränade på sommaren, men ja, det var väl ja, det var en tuff tid där uppe. Men så kan jag inte säga, eftersom jag inte var där, jag har inte sett så mycket matcher. Det är svårt för mig här borta att kunna se matcher, men jag försöker hålla kontakten så mycket som möjligt, men ja, nu de gick skilda vägar. Det var kanske bäst för båda parter. Ja, det är allt jag kan säga om det. Och ni har ändå haft lite tid ihop också, vilket är ganska unikt ändå, får man säga. Ja, absolut. Ja, speciellt med den åldersskillnaden som det är på oss, så har vi spelade vi ju ihop i Modo innan jag blev draftad. Han var med en säsong där, vi spelade inte så mycket ihop, men i alla fall i samma lag. Det var ganska coolt för mig, speciellt när jag var så pass ung, 16-17 år, och han var väl ganska etablerad i SHL då. Och sen så har vi spelat, vad är det, två VM eller ett VM ihop? Två? Ja, jag tror två VM. Så att det var också sjukt mäktigt faktiskt att få spela för Tre Kronor ihop, speciellt när han spelade i, jag kommer inte ihåg vilket lag han var i då ens. Det var 19 och 21 va, som ja, men han var här borta vet jag under ett av dem, och sen var han väl i KL under ett av dem, men det var jäkligt coolt också. Senaste VM som vi spelade ihop fick vi faktiskt spela några matcher ihop också, så det var ganska coolt, och det var ju någonting vi aldrig gjort förut, så att det var ju en dröm man fick uppleva, som man hade drömt om som man var liten och som man kanske aldrig trodde att man skulle få göra, med tanke på att han är 8 år äldre och vi spelar i två helt olika ligor, men det var coolt att få spela VM ihop. Det tror jag han skulle säga också. Och han kom ju ändå över och signade med LA också. Ja, exakt. Han var ju i Arizona där ett tag och sen så signade han i LA. Och det var väl kanske en liten chansning. Det var väl hade varit coolt såklart om vi hade kunnat spela ihop i LA. Det var väl under den tiden när vi höll på att bygga om lite som lag. Så att det var väl svårt för han att kunna komma in som lite äldre och ta en plats. Speciellt när vi hade så ungt lag och de ville väl plocka upp de unga spelarna och spela dem såklart. Det är så det är i den här hockeyn och speciellt i den här ligan också. Det beror på vilken fas du är i som lag. Men ja, han var här ett tag, trivdes bra. Fick ett bra erbjudande i KL, så att han drog dit, men det var en kul tid i alla fall när vi fick bo ihop och jag fick bo med hans familj och lite sånt där, och ja, det var mäktigt. För han har ju efterhand vet jag kallar det för ett felbeslut, men å andra sidan när man är där och då och har chansen att skriva på och kanske eventuellt spela i NHL med sin brorsa, då skriver man väl bara på. Ja, men exakt, och han som sagt är ju lite äldre, så att det var väl en, som jag sa, en liten chansning, men för mig var det jäkligt coolt att om det hade gått hem att vi hade kunnat spela ihop NHL. Det hade ju varit jäkligt mäktigt. Nu blev det tyvärr inte så, men ja, som sagt så fick vi spela några VM ihop i alla fall, vilket var coolt för oss båda i alla fall. Hur länge bodde ni i Kramfors? Jag bodde där tills jag var 15. Han flyttade väl, han gick väl hockeygymnasiet, så han flyttade väl hemifrån när han var, ja, var 16 eller sånt där. Jag flyttade till Stockholm ett år, spelade i Djurgården i U16, J18, och sen så flyttade jag tillbaka till Övik då, gick hockeygym där i 3 år. Men familjen flyttade väl från Kramfors när jag var 15. Flyttade jag och pappa, och sen mamma flyttade väl ett år senare till Stockholm också. Just då spelade väl jag och Mario i Övik, men vi var ju i Stockholm, vi spenderade somrarna. Så att det var väl mest praktiskt för både mamma och pappa att flytta ner. Så jag kunde spendera somrarna ihop och lättare att ta sig överallt och sånt där. Och de fick jobb där nere också, vilket var,
vilket var kul för båda två. Med tiden i Kramfors där när ni ändå växte upp och spelade hockey i källaren och sådär, då var det bara för det att infinna dig och ställa dig i kassen. Ja, jag fick stå ganska mycket mål faktiskt. Vilket jag tror de flesta som är lillebror i sin familj, det är det de får göra i alla fall i de yngre dagarna. Och sen när jag blev lite äldre så fick jag väl börja spela ut lite mer, men när vi var hemma i alla fall, då fick jag mest stå i mål. När vi var på hallen, då fick jag spela ut det, men det var väl, hade faktiskt lite målvaktsintresse när jag var liten, men det var väl från att jag fick stå i mål när Mario sköt på mig. Men pappa tyckte inte det var ett alternativ, vilket jag är tacksam för idag. Det var aldrig nära. Nej, jag tror inte det heller. Vad tror du att det gav dig då ändå att vara lillebror, och man får ta den rollen och man får vara keeper och man får visserligen också hänga med många äldre människor såklart när man växer upp så, men vad tror du att det betydde för dig att ändå ha Mario och hans polare då? Jättemycket tror jag. Det var ju någon jag såg upp till, eller fortfarande gör, men hela när jag var yngre såg upp till Mario och ville alltid hänga med hans polare och sånt här, och fattar väl att de inte förmodligen ville hänga med mig alltid, men det var ju coolt för mig att ha någon att se upp till och kolla på, och ville göra allt som han gjorde när jag var yngre. När jag väl såg han spela ville jag ju väl lära mig exakt samma grejer som han lärde sig, och ja, det var ju såklart, båda var i hallarna alltid tillsammans, spelade väl aldrig ihop när vi var yngre, men som sagt, det var ju jäkligt coolt för mig att växa upp och ha någon att se upp till, som jag kan se upp till varje dag och se, försöka göra exakt de grejerna han gjorde på isen och utanför isen, försökte jag göra och lära mig också. Så att det var ju jäkligt coolt för mig. Har du även att du hade mest dygn i familjen när du var typ 6 eller 7 år eller någonting? Ja, jag gjorde ganska korkade grejer när jag var yngre. Det var väl inte så mycket från hockeyn, det var mest utanför hockeyn där de kom ifrån. Men jag hade mycket stygn i ansiktet och ögonen och näsan och allt sånt där när jag var yngre. Det var väl lite dummare beslut jag tog utanför isen. Men på isen så vet jag inte om du har drabbats av någon stygn eller någonting, men du har ju... Du sätter ju de situationerna ibland med tanke på att du är en av svenskarna borta som kastar handskarna då och då. Jag vet inte hur många gånger det har skett nu. Jag vet inte om du vet, men det är många nu. Ja, det är väl en... Jag vet inte exakt hur många det är, men det är väl... händer väl... inte så jättemycket, men någon gång kanske under säsongen så händer det väl. Ja, jag är väl... jag är ganska stor, ganska tung, så att... ibland så händer det att man tänder till lite, och ja, det är väl ändå en bra grej som jag tycker att man kan stå upp för sig själv och stå upp för dem i laget. Och jag vet att det är många runt om i organisationer och sånt som uppskattar när man gör väl sånt. Man behöver inte göra varje match, men att man kan göra det och någon gång ibland för att stå upp för laget eller för sig själv, så uppskattar de det. Så att det är väl någonting jag har lärt mig mer med erfarenhet också, tror jag. Har du fått någon hjälp off-season då med små tips och tricks, eller hur vet du vad man ska göra där ute? Ja, men lite grann kanske. Vi har en kille som jobbar för oss som ofta brukar hjälpa de tuffare killarna i laget. Så att jag har väl tagit lite hjälp av han genom åren. Kanske lite mer när jag var yngre än nu när jag är äldre. Men det var väl mest ifall det skulle hända när man var yngre. Så att man visste lite små knep, eller framförallt hur du ska kunna skydda dig själv så du inte får en smäll på hakan eller något sånt där. Så att sen efter det så har man så mycket adrenalin när det väl händer, så att man känner inte av så jättemycket av det ändå, men största grejen är väl att kunna skydda sig själv. Det var väl det han lärde mig när jag var yngre i alla fall, och sen så nu försöker jag väl. Man ser ganska mycket fighter lite då och då, så att man försöker väl ta lite tips och sånt från det. Sen, nu har vi Englund i laget också som jag har känt länge, och han kan man ju fråga också. Han är bra för sånt. Men vad är det där för snubbe som du pratar om? Är det någon gammal fighter eller är det en, ja, han är faktiskt, eller är det en UFC-kille? Nej, Diaz som hjälper. Nej, men han har ett UFC-gym i Minnesota faktiskt. Han jobbar som...
ja, han jobbar för organisationen och det är många som tränar med han där på sommaren. Så han har ett gym där och har mycket UFC och MMA-killar som kommer in där och kör med han också, så att han kan sina grejer. Utanför i alla fall, sen så har han ju varit med tillräckligt länge så att han vet att det är skillnad på att stå på skridskor såklart även att stå på utan skridskor, men han har hjälpt ganska mycket faktiskt. Med somrarna, kör du fortfarande med Vlad och Johnny och det gänget? Ja, precis. Jag kör med dem ute på Kungsholmen. Det funkar bra. Jag har kört med dem nu i 9 år tror jag. Så att en av de första som började köra med Vlad. Men har funkat bra för mig varje säsong. Känner mig i bra form varje gång jag kommer till LA och testerna och allt sånt där. Brukar ha bra värden. Så att jag tycker det funkar bra med den stilen vi kör. Både Johnny och Vlad är väl, Johnny och Doja ska vi säga, men de är väl jävligt skillade, men de känns ju ganska nördiga eller vad man säger på sin grej liksom. Jo, men exakt. Sen Vlad är ju egentligen säkert känd för kanske inte ens fysträning men allt annat och ta hand om kroppen och kost och allt sånt där är han ju riktigt bra på också. Johnny har kommit in ända sedan han var spelare tills nu att han har slutat, så har han ju alltid haft varit på samma nivå ungefär med viktigt med kost och träning och sånt där, och är träningsnörd och de två funkar ju bra ihop, så att det är ju det funkar jättebra för mig, och de har bra kontakt med dem under säsongen och sånt där, och hur kroppen känns, om det är några tips eller om det är någonting som jag känner, så hör jag av mig till dem och frågar vad de tycker, så att de har hjälpt mig jättemycket i alla fall. Jag såg något klipp här för inte så länge sedan när du pratade lite om relationen, eller hockeyrelationen kanske främst till din pappa. Vi vet ju att han men har ju varit involverad i hockeyn länge. Kör han sina skills camper fortfarande eller? Ja, han kör dem mest på sommaren nu. Under vintern så just nu är han ute på Östermalm med Brinken och kör där. Juniorlag coachar lite och sånt, och sen på sommaren så kör han väl sina camper lite då och då. Där jag och Mario försökte vara med och gästa lite då och då och vara med och köra lite då och då. Så att han gnuggar på. Hur är det att ha en sån relation till sin farsa då, ändå att man kan prata hockey på en hög nivå med honom liksom? Ja, men det är bra såklart. Han är ju väldigt engagerad och har alltid varit det sedan vi var yngre. Kanske inte lika mycket involverad nu eftersom vi båda är proffs nu och spelar på den nivån. Men han är fortfarande någon vi snackar med oftast efter varje match eller innan varje match. Han säger vad han tycker och han säger vad han tänker och allt sånt där. Vilket är bra för oss att höra. Men det var väl mest när vi var unga, det var väl då han var mest engagerad i våran karriär och var ju med på alla ishallar när vi spelade, och för mig och Mario var han ju coach också när vi var yngre, så att det var ju speciellt såklart, men det är fortfarande skönt att kunna ha någon, och om man inte snackar med Mario så kan man snacka med han, och han finns ju alltid tillgänglig, så att det är kul att kunna prata med han och se vad han har att säga om vissa saker också. Men hur är dialogen då? Kan han se en match och så höra av sig med vilka detaljer som helst egentligen? Eller sådär? Ja, jo, det kan det vara. Efter matcher så ibland så om jag inte är så nöjd så vill jag oftast bara glömma om den matchen och fokusera på nästa. Men det kan ju vara både mestadels nu för tiden så vet jag oftast vad, om jag har gjort en bra match eller inte bra match och oftast så nu för tiden när han ringer så försöker han väl mest peppa på en och sånt där och fortsätta vara positiv, vilket jag uppskattar väldigt mycket. När man var yngre så visste man väl kanske inte lika lätt om man gjorde en bra eller dålig match, och det fick man ju höra om man har gjort en dålig match också, men nu för tiden så mest peppar han på och försöker, om det är små detaljer han ser så säger han till om det och sånt där, och det är väl sådana grejer som vi träna på sommaren också när vi är på isen ihop, så är det små detaljer han ser andra NHL-spelare göra, så kan vi gnugga på sådana grejer också, vilket är bra, för han är väldigt kunnig
i hockeyn, och speciellt när det kommer till små detaljer. Men du, alltså från Kramfors ner till Djurgården, snabb sväng upp till Örvik egentligen. Vilka höll du på i kvalet i fjol? Jag höll faktiskt på Djurgården, om jag ska vara ärlig. Har alltid varit djurgårdare, såklart. När man spelar för ett annat lag så är det svårt att kunna hålla på dem. Men jag hade faktiskt hoppats på innan kvalet började att någon av dem skulle gå upp. Och så blev det ju. Så det är såklart jag... båda förtjänar att vara i SHL, tycker jag. Både Djurgården och Modo förtjänar att ha en plats där uppe. Men i kvalet så måste jag säga Djurgården. Typ efter 15-20 matcher in i din NHL-karriär någonstans där, så började du värma utan hjälm också. Ja. Men det fick ett abrupt slut. Du kör med hjälm nu, va? Ja, nu kör jag med lite då och då. Oftast hjälm nu. Mitt hår är så långt så att det hamnar mest i vägen när jag är där ute utan hjälm. Så att nu när jag blev lite äldre så brukar jag ha på den lite oftare. Men nu är det någon regel att jag kommer inte ihåg vilken åldersgrupp det är som inte får köra utan hjälm längre. Ja, det är så. Ja. Det kom in regel, tror jag, var förra året eller två år sedan. Så jag tror att det är de som är födda, jag vet inte om vilken åldersgrupp det är, om det är 2000 eller något sånt här, eller senare, de får inte köra utan hjälm. Var det Darnell Nurse som fick han fick en puck på näsan för ett tag sedan? Ja, exakt. Sen Edler minns jag fick också en i huvudet två år sedan eller något sånt här. Det är väl också en anledning att jag kör med det, så att man behöver inte vara lika försiktig på värmningen. Man kör utan hjälm, då åker man mest och kollar vart alla andra skjuter. Så att har man hjälm på sig så kan man fokusera lite mer på matchen kanske. Jag snackade med farsan innan, han sa att han hade frågat Rob Blake och grabbarna hur många ringar du hade vunnit när han såg att du åkte runt utan hjälm. Exakt. Nej, det var väl... något man tyckte var coolt när man var yngre, så att så fort man fick chansen att göra det så tog man väl av sig den direkt. Men sen så, efter man har gjort det några gånger så är det inget speciellt egentligen. Men du, ditt modeintresse, det är ganska stort, känns det som. Ja, det är det väl. Ja, det är det, absolut. Var kommer det ifrån? Nej, jag vet inte egentligen. Det är väl, kommer väl lite från Mario också lite grann. Han var väl gillade sneakers och sånt där mycket. Jag har väl tagit efter det lite grann, och sen när man blir äldre så har jag fortfarande tyckt det var kul att köpa grejer. Speciellt nu när man inte växer så mycket mer, så kan man ju köpa grejer och ha kvar det längre. Så att det har väl bara hängt med mig sen jag kom över hit, och ja, det är väl någonting jag fortfarande gillar. Både skor och kläder och sånt där. Jag försöker väl inte klä upp mig allt för crazy inför matcher och sånt. Men jag tycker det är roligt. Har du något go-to-märken? Det kommer väl lite i vågor. Nu så... jag vet inte vilket favoritmärke jag har. Cherry, finns ett märke som öppnade ganska nyligen i LA, som jag gillar deras grejer, kepsar och de allt möjligt. Och sen sneakers, så har jag väl har mycket sneakers, mycket Jordans och sånt. Använder inte så mycket Jordans faktiskt. Jag gillar mer att bara ha dem hemma och kolla på dem. Men sneakers, vet inte, det är något som jag gillar att köpa, men använder oftast bara två, tre olika par. Men gillar mest att ha dem där ifall jag skulle behöva dem. Men det är väl en lite collector-grej som man har blivit nörd av också genom åren. Har du kittat upp huset hemma nu då, om du har någon walk-in closet och lite ordning och reda på grejerna där? Ja, men exakt. Jo, men det har jag gjort. Jag har ganska stor walk-in closet, vilket är nice. Och har försökt ställa upp alla skor där, men det blir lite tjafs med tjejen ibland. För hon vill ha sina grejer där uppe också. Och speciellt när hon vet att jag inte använder så mycket grejer, så blir det ofta så att de åker in i det andra sovrummet ibland. Men jag försöker stå på min plats ibland. Jag såg att det blev en snackis under All-Star när det var Quinn Hughes, hade någon skinnjacka för typ 13 000 dollar eller någonting. Okay. Men vad är det absolut dyraste plagget du har köpt den? Det är svår.
dyraste. Jag tror inte jag har någonting som är så där jätte, alltså inte $13,000, inte det har jag inte. Men jag har väl jag vet inte, alltså det skulle vara några skor i så fall, några Jordan 1 eller Travis Scott tror jag har, som jag köpte förra året tror jag. Jag kommer inte ihåg hur mycket jag fick betala från $2,800 eller något sånt där. Men annars så kläder och sånt där, så jag lägger hellre mer på ett par skor än på ett klädesplagg. Jag vet inte varför, det känns bara som skor använder jag inte så mycket, klädesplagg kanske svårare med storlekar och sånt, och speciellt om man beställer någonting så nu vet jag vilken storlek jag har på fötterna och sånt. Vissa märken kan vara olika i både tröjor och jeans och sånt, så att kläder överlag spenderar jag nog inte lika mycket på som jag gör på skor. Är det trist ändå att ni inte får, eller att ni har det här kostymtvånget ändå? Ja, exakt. Jag tror de flesta lagen har det. Det är väl Arizona och något annat lag som inte har det. Men jag vet inte. Det hade varit skönt att inte ha det. Sen samtidigt så känns, när man väl har kostym på sig på Fight Match, så känns man ganska professionell också. Sen vet jag inte vilken nivå det hade varit på om det inte hade varit kostym. Det är inte så. Jag tror inte alla, jag tror inte NHL, jag tror inte spelarna är väl lika flashiga som NBA-spelarna eller NFL-spelarna, men jag tror nog att inom några år så kommer flera och fler lag sluta med kostym, skulle jag gissa. Då kommer alla dyka upp i så här Jofa mjukisbrallor. Ja, men exakt, det är exakt det hockeyspelare gör, så att det får de väl göra. Du, hur går det med tv-spelskarriären nu? Det går ganska bra tycker jag. Det är ett stort intresse fortfarande. Jag har mitt eget min egen man cave hemma. Det har alla mina spel och datorer och allt sånt där uppsatt. Så att, jag spenderar nog några timmar inne där när jag är hemma i alla fall, varje dag. När man har forskat lite inför den här inspelningen, så det är många som säger att du är riktigt bra. Jag vet inte om det är bra eller dåligt, men men det är väl. Jag har väl alltid varit ganska naturligt bra på tv-spel, och sen så spelar jag väl just nu ganska många olika spel. Det är väl inget sånt där spel som jag är jättefast i, men har väl alltid varit naturligt bra på de flesta tv-spelen, men de spelen de ser att jag är riktigt bra på, det är väl förmodligen typ Call of Duty och sånt där som jag spelar förmodligen mest genom åren. Om du lirar med några streamers så var det med Marshmallow. Ja, exakt. Jag spelade ett tv-spel med han. Det spelade vi väl NHL, kommer jag ihåg. Och sen har man väl varit med och lite COD-turneringar och sånt här genom åren. Man får spela med streamers som är bättre än vad jag är, men ändå coolt för mig i sådana turneringar och spela för välgörenhet och allt sånt. Vilka svenskar i ligan spelar de med? Inte så många faktiskt. Jag spelar faktiskt mest med mina polare, antingen här med Sverige eller så spelar jag med några i laget bara. Men det är några svenskar tror jag i ligan som spelar, men det är svårt, för oftast är man inte på samma schema, eller de är hemma eller vi är borta och sånt där. Så att jag har inte spelat så jättemycket med de andra svenskarna i ligan, men ganska många lag som spelar som jag brukar hålla kontakter med och spela ihop. Det var ju klart för inte så länge sedan också att det blir Four Nations Face of nästa år, och så OS då 2026-2030. Du får vara Sam Hallam här nu då. Hur ser två toppkedjorna ut när Sverige kliver in i den turneringen mot Finland, Kanada eller USA om ganska precis ett år? Om ett år? Då får jag väl säga, nu radar jag bara upp de spelarna, vet jag inte vilken position alla spelar på, men jag får väl säga Elias, Pettersson, Mika, Ville. Det är väl de första tre som jag kommer att tänka på i alla fall. Och sen så har vi väl Filip Forsberg, Bratt,
Ja, det finns för många. Elias Lindholm är en av dem också. Sen förhoppningsvis så är jag bra nog så att jag kan ta en plats någonstans i laget också. Men ja, det är väl de sex jag kommer på just nu i alla fall. Sen kanske jag har glömt dem. Ser du på ändå få möjligheten då? Att det börjar närma sig nu. Bästa mot bästa har ju alla längtat efter ganska mycket. Ja, men exakt. Nej, men det hade varit jäkligt kul för att komma med och få spela såklart. Jag tror alla runt om i ligan ser fram emot det. Speciellt de som kanske inte har haft chansen att få spela ett OS än, så är det någonting som man har drömt om att spela också innan man lägger av, såklart. Och jag tror att alla runt om i ligan, även om du är äldre och har spelat OS förut, så kan man få lite ny tändning för det också. Så att det är såklart kul att få kunna ställas mot alla de bästa i världen och se alla de bästa spela med varandra och mot andra också såklart. Så att det ska bli sjukt kul att se. Förhoppningsvis får man vara med och spela också. Har du träffat Sam Hallam någon gång? Nej, aldrig faktiskt. Vi pratade lite efter säsongen förra säsongen angående VM och lite sånt där. Och de brukar väl höra av sig nu här på slutet av säsongen angående VM igen och lite sånt där. Och de lär väl höra av sig lite mer för nästa år också och sånt där. Men jag har aldrig träffat honom personligen. Hur ser livet ut i Kalifornien nu då? Med tanke på att det är åttonde året som du är där borta. Om man jämför med första åren och sett till idag. Alltså vad har hänt under de här åren? Men man har väl etablera sig mer i framförallt ligan och sen utanför också, så klart man spenderar mer tid där, man lär känna mer folk runt omkring organisationen, lär känna mer folk utanför isen där borta, träffa kompisar och sånt som inte spelar hockey, känner mer folk och allt sånt, och det gör att man, eller för mig i alla fall, att jag trivs bättre och har ju, känner väl nu att det är Sverige kommer ju såklart alltid vara första hemmet för mig. Men LA är ju alltså nära tvåa just nu. Det är ju, som jag sa innan, så spenderar jag halva sommaren där, halva sommaren hemma. Och det är också för att jag trivs jäkligt bra där borta. Och sen som sagt så har jag ju sambo och vi har hus och allting där. Och när man kommer hem på sommaren så kan man bara packa och åka hem. Och sen kommer man tillbaka till det. Innan så var det väl lite mer att man hyrde hus och det är lite svårare att komma över och man ska rodda med det och allt sånt här. Nu är det mest bara packa och åka hem och sen packa och åka tillbaka, vilket är jäkligt skönt. Och det känns verkligen som hemma också när man väl kommer dit. Jag har allt jag behöver där under säsongen och på sommaren också när jag väl behöver dit och tränar och har tillgång till is och allt sånt där och kan staden. Vet vad jag gillar att göra där på tiden när jag inte är på hallen och sånt där. Så att jag trivs verkligen jättebra där nu för tiden. Och som jag sa innan, har lärt känna mycket folk utanför isen och sånt där också som gör att man vill spendera tid där borta också. Lagar ni mycket mat? Eller äter ni ute? 50-50 skulle jag nog säga. Jag lagar inte så jättemycket mat. Tjejen lagar inte så mycket mat. Men sen såklart så blir det att vi beställer eller käkar ute också. Det finns ganska mycket runt omkring där vi bor. Men jag ska säga under... Nej, jag skulle nog säga 50-50 i alla fall. Vi gillar att gå ut och käka också och testa nya grejer. Men hon är riktigt bra på att laga mat också. Så att jag gillar när hon lagar hemma, tycker jag är nice. Kan du nämna två restauranger då som man måste besöka om man kommer till LA? Izakaya sushi, om du gillar det, i Manhattan Beach är ett av de bästa sushiställena jag någonsin ätit på. Skulle kunna äta där. Sushi är ett av mina favoriträtter, så att jag skulle kunna äta det 3-4 gånger i veckan utan problem. Så det är väl ett av ställena man måste testa. Och sen LA finns så sjukt mycket restauranger, jag kommer inte ens ihåg alla namn på alla ställen, men
Caviar Caspia finns det ställe i West Hollywood. Om man gillar kaviar så ska vi gå dit. Där finns, får du kaviar på varje rätt. Så att det är ganska exklusivt, men coolt ställe. Vad saknar du någonting med hemma då när det gäller maten? Ja, men alltså vanlig husmanskost är väl alltid det som man saknar och det som man kanske inte får här borta. Kebab, sånt. Något som jag saknar under säsongen också. Svensk, alltså pizza från Sverige saknar jag ibland också. Jag tycker den är lite mer, lite fräschare än vad pizzorna där borta är. Så det är väl de basic rätterna som jag saknar mest, tror jag. Blev lite svallvågor där borta när du outade att du gillar banan på tacos. Ja, jag vet. Det var ett jävla liv. Förlåt, svär. Men det var ett riktigt mycket liv när jag sa det. Speciellt. Det är ju, finns ju mycket mexikansk mat i LA. Så att när de såg att jag gillade banan på min tacos så var det mycket frågor omkring det. Men ja. Det är något som är speciellt, men som jag tycker om. Och min tes som man kan passa på att skicka lite extra kärlek till idag också, med tanke på att det är Alla hjärtans dag, men hon har alltid ätit banan också på pizzan. Okay. Eller på till tacos. Ja. Så där. Det funkar ju. Ja, hon har fått över mig lite på den sidan också faktiskt. Ja, jag tror inte jag fastnade för direkt, men och sen måste jag inte ha det på det, men om vi gör det hemma så då föredrar jag att ha det på. Jag tycker det är en bra blandning mellan lite sött, lite spicy. Jag gillar det. LA är en bilstad också. Kör du någon rolig bil? Ja, just nu har jag en Audi RS Q8. Som Q8, men det är en stor bil. Ja, en SUV. Ja. Som jag har haft nu i 2 år. Hade BMW M5 innan. Vägarna är så dåliga i LA och mycket curbs och sånt där, så att det var inte så praktiskt och det var mycket studsar på motorvägen och sånt. Man hade låg bil, så då tänkte jag nu byter jag till en SUV istället. Men jag gillar den bilen, jag tycker den är nice. Bra tryck. Körde du sönder den eller höll du dig lugnt? Nej, jag höll mig faktiskt ganska lugnt. Men det huset som jag bodde i innan, när jag hyrde, så bodde jag i en backe. Så att varje gång jag körde in, eller om jag skulle köra in i mitt garage, så skrapades bilen under. Så då kunde jag inte parkera garaget under det året jag bodde där. Så tänkte jag, det var innan vi köpte vårt hus, men då tänkte jag att jag vill inte ha det där problemet igen, så då bytte jag till en SUV istället. När du hoppar in i bilen då och kör till matcherna och så där, vad lyssnar du på i bilen när du ska pumpa upp dig själv? Vi åker oftast med några andra i laget, så att det blir mest rock skulle jag säga nu, 90-talsrock. Åker jag själv till matcherna så brukar jag byta av lite med lite svensk hiphop och sånt ibland, men mest rockmusik som jag tycker är nice för en match. Har du gjort några nya tatueringar på slutet? Nej, den här gjorde jag 0612. På Kramfors. 0612? Ja. Ja, 0612. Riktnummer. Riktnummer. Ja. Jag vet inte om jag hade någon. Jag har inte sett så mycket som betyder egentligen för mina tatueringar, men tyckte att det skulle passa en bra in där, så att det är någonting man kan ha för minnet för när man växte upp. Har du gjort dem på olika ställen eller har du en snubbe som du går till? Jag har gjort några stycken i Sverige hos min gudfar. Det var där jag började när jag var yngre, och sen har jag gjort resten i LA hos en kille som jag känner där, som traditionellt, vilket jag gillar. Skulle du följa Jack Eichels fotspår och göra Stanley Cup-bucklan om ni vinner? Han gjorde väl det, tror jag, eller? Ja, det är mycket möjligt. Jag tror det är några i vårt lag som har det också, som vann innan. Så att det hade väl, om det någon gång hände, så förmodligen.
Du har ju varit 2 år kvar på kontraktet, va? Ja, precis. Är det för tidigt att börja snacka eller har ni börjat surra? Nej, vi har faktiskt inte börjat surra än så länge. Tidigt är kanske 2 år kvar. Ja, det är väl tidigast kanske. Jag vet inte, nästa säsong skulle jag tänka mig. Men ingenting just nu i alla fall. Det är bara på min andra säsong på det här kontraktet. Så att, det finns mycket god tid. Och jag tror det finns fler spelare som de behöver snacka med innan mig. Så att, det är ganska många i lagets kontrakt som går ut efter den här säsongen. Så att, jag tror inte de har för stor fokus på mig just nu i alla fall. Många chanser har ni kvar att få vinna en till med, eller en till, men alltså, jag tänker för dem som har vunnit några stycken där nu. Kopitar, jag vet inte, han är 87, va? Jag vet inte, har han utgående? Ja, men han signade nytt inför den här säsongen, 2 år till, så han har hans kontrakt ut samtidigt som mitt faktiskt. Just det, så ni har ett par försök på er då? Ja, exakt. Vi har ju, Dauri, jag tror han har tre år kvar kanske, eller 3 eller 4 år. Så vi har väl vi har några år på oss nu innan de lägger av i alla fall förmodligen, så att vi har ett säkert lag. Vi måste bara komma tillbaka på den sidan som vi spelade på i början på säsongen. Hur mycket tid lägger du på utrustning? Klubba, flex, allt sånt? Mer på klubbor än någonting annat. Skridskor och sånt har väl haft samma skridskor i, jag vet inte hur många år nu, men eller brukar oftast byta upp till den nya modellen när den väl kommer ut och sen vänjer med den under sommaren. Men klubbor har väl ändrat lite, inte nu på några säsonger, men det är väl det jag har väl lagt mest fokus på genom åren. Och sen så har jag väl varit, jag var med Bauer tidigt när jag kom över och sen har jag bytt till Warrior nu, vilket jag gillar. Så att man kan köra med Bauer skridskor, men fortfarande kör med Warrior-handskar, klubbor och hjälm och sånt. Vad är det för vinkel då? Vi kör en blandning av typ en P28 med P92-blad. Den är formad som en P92 men har lite mer tåvinkel. Så den har jag väl kört med nu i 3-4 säsonger, tror jag. Hittade du den av någon annan eller har du kopplat ihop den själv? Snodde den faktiskt av Victor Olofsson i Buffalo, som hade den. Jag tror han, om jag inte helt fel ute, som tog den av Jeff Tamblyn när vi spelade i Modo när vi var yngre. Jag testade den, gillade den, mixade lite med den, men ganska lik hans vinkel. Vad var det för flex? 85 flex. Har du grepp? Ja, ganska mycket faktiskt. Jag kommer inte ihåg vad greppet heter, men sen har jag lite räfflad grepp på varje hörn som jag tycker är nice. Är det några fler val man kan göra? Vad är det mer? Lie. Just det. Har ganska låg lie. Nej, hög lie, sorry. Hög lie har jag. Jag vet inte, många är väldigt djupt när de åker. Jag är lite mer uppåt rakt när jag åker, så att jag känner som att med lite högre lie så kan jag ha mer klubba i isen och lättare att dribbla och sånt nära fötterna än vad det är med en låg lie, så att det är väl något jag har använt också under längre tid. Hur ser en kväll ut så här nu då? Ni lirar ju imorgon såklart och vi är ju i Jersey nu, men hur spenderar du tiden så här på roaden? Men på en träningsdag så är det väl träna och sen kommer man tillbaka till hotellet. Gå ut, och nu är det en fin stad vi är i, så att då går man väl ut och tar en kaffe eller något sånt där och sen tar det långt på rummet ett tag och sen drar ut och käka middag med några i laget. Det är oftast det vi brukar göra och sen kommer man väl tillbaka vid 8-9 tiden och då gör man väl lite vad man vill. Vi har ju rum här nere som man kan gå ner och Normatec och lite treatment och allt sånt där om man vill göra det. Men sen för mig, jag brukar bara trölla in på rummet, beställa någon efterrätt ibland och sen gå och lägga mig hyfsat tid. Vill ni hänga med i hockeyvärlden så gör ni det på hockeynews.se. Och Adrian, tack så mycket för att du tog dig tid. Tack själv.